Nu är vi på väg upp på fjället i Pessin 24 augusti, så vi ska gå ända till sjön och slå upp tältet. Börjar vi jaga imorgon bitti? Är du taggad, Siri? Ja, är du taggad? Så det blåser härifrån. Siri, snyggt. Oh, ja. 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 Ja, gumman. Ja, du ser när hon stannar. Apport, ja. Apport. Ja, apport. Stanna själv så där. Jag fick ju då när jag var där borta i vad det nu hette, efter Nickabäge. Alltså skicka igen, det var en stor kul. Så jag sköt och sen laddade om och så sköt igen. Kom, push. Kom. Bra. Åh, släck. Duktigt. Svansen upp. Nej. Ja, kom igen. Ja. Ta fast. Bra. Bra, Siri. Bra tjej. Det var en tupp. Nu står hon igen. Bra det. Vad säger det folk? Ja, apport. Tack i. Åh, vad fint. Bra, hon släpper. Ja, det var folk. En fin riptupp. Den var fin. De går och ylva på fjället fast det regnar. Små dugga hela kvällen, sen klockan 5 ungefär.